In today's episode of Railers Play, getting better industry conditions in Sweden. The way authorities work must change drastically. Right now, foreign companies are hesitant about coming to Sweden. When will changes in the business sector take effect? Stick around for this interview to learn more. Svenska myndigheter sätter ganska ofta krokben för industrin och myndigheternas uppdrag måste därför ändras för att snabba på den gröna omställningen. Ja, det tycker regeringens industrisamordnare Kristina Alvendal. Och idag så gästar hon Railers Play och det är jag mycket glad för det finns mycket att prata om när det gäller den svenska industrin och omställningen. Så jag säger välkommen Kristina, jättekul att ha dig här. Tack så jättemycket, väldigt roligt att vara här. Ja, har sommaren varit bra? Sommaren har varit fantastisk. Ja. Härligt. Verkligen. Full av energi känner jag mig nu. Bra, det syns faktiskt. Ja, härligt. Du, jag tänkte att innan vi börjar med att gå in på de här liksom heta industriomvandlingsfrågorna och så vidare så skulle jag vilja veta lite mer om dig. Hur vill du beskriva dig själv? Nej, men jag är ju väldigt mycket av en doer. Jag gillar ju att få saker och ting gjorda. Och det är nog en röd tråd genom hela mitt yrkesliv och kanske även privatlivet. Däremot så är jag också då väldigt frustrerad och envis, vilket jag tror underlättar i det här uppdraget som industrisamordnare. Och sen har jag ju en bakgrund både inom fastighet och inom politik och så. Jag har varit både på den politiska sidan men också på den privata sidan, vilket som samhällsbyggare är en väldigt bra erfarenhet att ha med sig in. För väldigt mycket handlar om att vi behöver göra saker tillsammans och skapa förståelse. Och det har vi pratat om. Men jag vill ju få action. Det låter väldigt bra tycker jag. Regeringen har utsett dig då till industrisamordnare som jag sa inledningsvis då, på accelerationskontoret. Och vad innebär det? Berätta, vad är ert uppdrag? Vårt uppdrag är sammanfattningsvis att vi ska se till att snabba på beslutsprocesserna för den gröna omställningen inom industrin. Och för att kunna lyckas med det så har vi fått en ganska bred och djup verktygslåda som jag vågar påstå ingen annan har haft. Så vi har ett förhandlingsmandat, vi har möjligheten att teckna överenskommelser, vi har möjligheten att föreslå lagförändringar om det krävs. Men det är ju just det här förhandlingsmandatet och möjligheten att teckna överenskommelser med inblandade parter som gör att vi blir lite unika. Därför att de allra flesta problemen uppstår ju i detaljerna, för att djävulen sitter i detaljerna. Och det kan vara sådana saker som vi då kan komma in och lösa. Ska ledningen ligga på höger sida vägen eller vänster sida vägen? Eller kommunen vill att den ska grävas ner i marken och det är olika åsikter och de pratar inte med varandra. Och någonstans lite längre fram i hierarkin eller i den här näringskedjan så finns det ett företag som vill påbörja sin verksamhet och undrar vad håller staten och kommunen på med? Vi vill bara sätta igång. Och då kan accelerationskontoret komma in i den situationen, kalla parterna runt bordet, okej, hur ska vi lösa det här problemet? Men när du då går ut så tydligt och säger att myndigheternas uppdrag kanske måste ändras och så vidare, att det går ju stå mycket och det är för mycket snack och för lite action och så vidare. Du riskerar att trampa på rätt många ömma tår kan jag tänka mig. Läs myndigheterna då. Liksom. Hur agerar de med ditt inträde så att säga? Ja, men då tror jag att det är viktigt i så att säga, synen på hur Sverige fungerar att kunna konstatera att det finns väldigt mycket frustration inom myndighetssverige också. Därför att väldigt många människor som jobbar i myndigheterna vill ju göra någonting bra, vill göra gott och det finns en otrolig frustration över att dels det kan vara beslutsprocesser internt på en myndighet men det kan också vara då att myndigheter på andra sidan stoppar det som en myndighet ska göra. Så att det finns en samsyn vågar jag hävda just nu i Sverige och ett bra momentum att göra någonting åt det här. I min dialog med de politiska företrädarna i Sveriges riksdag så skulle jag vilja hävda att hela spektrat är eniga om att så här kan inte Sverige fortsätta arbeta. Intressant. Vi återkommer till detta. Men jag tänker också att vi ska gå på ett väldigt aktuellt exempel i den stora gröna omställnings-Sverige om man säger så. Som jag har blivit internationellt kända får vi också säga. Alltså, norra Sverige har ju varit navet för nya gröna omställningar. För man väl, tycker jag kan väl hävda. Alltså folk från hela världen har kommit till Skellefteå, Boden och andra ställen. Och sen kom Northvolts konkurs. Hur mycket stryk har den gröna Sverigebilden tagit skulle du säga av detta?
Jag skulle vilja hävda att det beror nog på vilka tidningsartiklar man läser. För att vi vet på accelerationskontoret att den gröna omställningen den har pågått i Sverige i minst 15 års tid. Både i norra och i södra Sverige, i hela Sverige. Det är befintliga verksamheter som ställer om och det som har fått mycket uppmärksamhet under den senaste tiden det är naturligtvis nya stora etableringar som är otroligt uppseendeväckande och viktiga inte bara för Sverige utan till exempel utanför Europa. Ja. Och det är klart att när en sån händelse inträffar så som konkursen för Northvolt så är inte det positivt på något sätt. Samtidigt kan vi konstatera att trycket på den gröna omställningen som är drivet av de enskilda företagen är otroligt högt. Men det är en värdekedja också, vilket ju innebär att går det lite knackigt för ett omställningsprojekt, då kanske det i sin tur stoppar upp lite grann i alla fall tidsplanen för ett annat grönt projekt och så. Men det är ett väldigt högt tryck på den gröna omställningen i Sverige fortsättningsvis. Och nu har ju Northvolt då fått nya ägare också. Men jag tänker, vi pratar mycket om myndigheterna till att börja med här, men vi har även den privata och risksidan att ta hänsyn till så att säga. Kan det vara så att riskviljan från privatkapital kan minska när man ser sådana här kolosser på något sätt som man har ställt höga hopp till inte riktigt leverera som det var tänkt och till och med går i konkurs? Ja, framförallt kanske man blir lite mera picky på vad man ska gå in i. Och det är väl många som hävdar att man ska gå in i det man förstår. Och ibland om man inte förstår den nya tekniken då kanske det privata kapitalet i större utsträckning går till någonting som är mera etablerat. För att vi har precis ganska nyligen presenterat en rapport kring hur stor, vad pratar vi om? Hur stor är den gröna omställningen i pengar? Och vi har ju kunnat konstatera att det finns planer för 800 miljarder svenska kronor och det är privat kapital. Så att det här säger väldigt mycket om vad man tror att framtiden ligger inom svensk industri. Det finns en konkurrenskraft och ett momentum, även medel utan Northvolt kan man väl säga då också. Absolut, därför att och det här drivs ju av affärsmässiga skäl inom industrin. Man måste ju då förstå att om man inte gör en omställning då kommer man inte att kunna fortsätta som vanligt. Det finns inget status quo inom industrin. Nej. Utan då får man en annan förändring och den förändringen kanske innebär att man i slutändan behöver lägga ner sin verksamhet därför att man inte blir konkurrenskraftig när man inte har ställt om. Och det beror ju bland annat på de klimatmålen som Europa har satt upp men också på de klimatmålen som Sverige själva har satt upp och driver. Och det är ju en väldigt viktig del att förstå att det här görs av affärsmässiga skäl. Det är inte, jag skulle våga hävda att det inte bara är politiskt drivet längre och det har inte varit politiken som driver den här på länge. Utan sitter man i ett styrelserum och har frågeställningen, ska vi fortsätta och investera i våran bruna teknik som är utkänt och göra om samma sak igen? Eller ska vi göra det på ett mer miljövänligt sätt? Vilken styrelse skulle fatta ett beslut om att fortsätta göra bruna investeringar idag? Nej, och så långt har vi kommit såklart, tack och lov. Men jag tänker, sen händer det ju grejer i världen också. Ta Rysslands invasionskrig av Ukraina till exempel. Som har gjort att synen på, det har klubbats igenom enorma försvarspengar så att säga. Både inom EU och även inom Sverige. Och det gör ju också att en helt ny, alltså mycket av de pengarna måste satsas för att försvaret ska växa. Ser du en risk att den gröna omställningen då saktar ner lite i takt med att så mycket pengar läggs in i försvaret? Ja, tidsaspekten kan man ju säkert diskutera, men vi vet ju att vi har till 2030 på oss innan vi får böter från EU och då blir det ännu dyrare att inte göra satsningarna på den gröna industrin, omställningen. Men jag tror att man ska se omställningen också som en del i det världspolitiska läget. Sverige och Europa måste bli mera självförsörjande för det som invasionen av Ryssland in i Ukraina och även Kinas handelskrig och nu även USAs spända båge, vad det bevisar är ju att vi måste göra de här satsningarna och bli mera självförsörjande på råvaror, stål, färdiga produkter. Så att de här två frågorna går nog mera hand i hand än att de är motsättningar, skulle jag vilja säga. Gillar du intervjun? Är den spännande?
Hoppas det. Du, ett sätt för dig att få reda på när nya Railers Play-avsnitt släpps, det är att prenumerera. Så gå in och gör det med en gång, så löser du det problemet. Kommentera gärna också, eller sprid intervjun till dina kompisar så blir vi ännu gladare. Du, vi finns ju också som podcast och då heter vi Nytänkarna och då hittar ni oss bland annat på Spotify. Ja, då vet ni massa nytt nu här. Gå in och kolla på intervjun igen nu. Du tittar på Railers Play och här har vi idag Kristina Alvendal som är regeringens industrisamordnare på accelerationskontoret som gäst. Det är vi jätteglada för. Och Kristina, du pratar precis om att 800 miljarder svenska kronor har redan eller planeras att investeras i den gröna omställningen och i gröna företag i Sverige. Det är ju en otroligt häftig siffra. Ja. Men, och det är ett stort MEN, det är ju det också att ni också konstaterat att var fjärde av de här miljarderna antingen riskerar eller har redan hamnat i någon form av tillståndsprocess. Hur stort problem är de här långa och krångliga handläggningstiderna och kommunalt veto och annat sånt där? Ja, jag skulle vilja hävda att det är de statliga myndigheterna som nu riskerar att Sverige inte kommer att leverera på klimatmålen 2030. Så illa är det. Det är ett krasst konstaterande. Ja, och det är väldigt enkelt att bara lägga ihop se hur planerna och tidplanerna ser ut. För det första är det så att svenska myndigheter mäter inte ens tid. Så de förhåller sig inte till tid. Man kan alltså inte ens som privat företag idag få besked om när man ska få besked i vissa, till exempel tillstånd, koncessioner eller vad det nu kan tänkas vara. Och tid är pengar brukar man säga. säga. Tid är pengar och då är det naturligtvis helt omöjligt för nästa myndighet att veta när den första myndigheten är klar med sin handläggning. Det byggs på bara på något sätt. Ja. Och nu är det bara 5 år kvar till 2030. Så att och det är därför som det också är tydligt tycker jag i den politiska världen att se att nu är det ett momentum. Det finns en otroligt tydlig gemensam syn på att så här kan vi inte jobba. Och då är frågan, vad ska vi börja göra åt det? Och då måste man ju börja utmana en del utav arbetssätten, en del kultur. Hur kommer det sig att vi har myndigheter som överklagar andra myndigheters beslut i Sverige? Det går inte att lita på staten utan vi har byggt ett system där man på olika nivåer inom statliga delen klaga varandras beslut, vilket då ett företag bara står handfallen och helt liksom perplext undrar vad håller ni på med? Vi vill börja med våran verksamhet som är bra för Sverige, bra för klimatet. Och det är ett av våra största akilleshäl i Sverige just nu. Ja, du är hos Railers idag på besök, ja. Teknikkonsultföretag och jag kan också bekräfta att vad det gäller hur vi jobbar med våra kunder, det är mycket som hamnar i tillståndsprocesser. Ja. Innan saker och ting kan bli gjorda. Och det är ju en sak. Det här handlar ju inte om att vi ska i Sverige fatta dåliga beslut som inte är bra för framtiden. Nej, det är det. Men ska man strunta i alla de där? För det finns ju också vettiga såklart att man måste ha utredningstider och så vidare. Absolut. Ja. Men det handlar om att det ska vara förutsägbart och det ska finnas en tidplan. Ska man starta en ny verksamhet eller bygga ut eller ställa om, då måste man veta att det här är rimligt att jag kommer att kunna få göra om 2 år eller om 3 år. Men så fungerar det inte idag utan företag går in idag i någon form av limbo, har ingen aning om när man ska tala om för sina investerare när man eventuellt kan få tillbaka på sitt kapital. Och det här är ju någonting som även drabbar kommunerna. Vi har jättemånga diskussioner med många kommuner som också upplever situationen gentemot statliga myndigheter att kommunen vill utveckla sin kommun men blir hela tiden pålagd utredningar och det stoppar upp och dessutom då om man överklagar varandras beslut i domstol så får man ju inte heller något momentum i att göra någonting positivt. Jag tänker om vi gör en liten mini-internationell utblick då, om vi bland annat tittar på våra närmsta grannländer och sådär. Hur ser det ut där? Är det liknande problematik där eller har man kommit längre eller har man inte alls det här? Nej, men det är väldigt olika. Ja. Men vi sneglar ju ganska mycket just nu på Finland därför att där har man en helt annan inställning till vad som är rimligt att ställa krav på. Till exempel skulle jag ju tycka att om man nu har en verksamhet som anses miljöpåverkande och vill göra någonting åt den, då borde det ju vara rimligt att få ett tillstånd om insatsen innebär att det blir mindre miljöpåverkande. Men så är det inte i Sverige idag, utan har man en verksamhet som är miljöpåverkande, då får man söka så att säga ett nytt
tillstånd helt och hållet och verksamheten prövas från noll istället för att konstatera att det ni ska göra, det är ju jättebra för miljön. Då blir det ett ja. Men här måste vi liksom traggla igenom oss allting från början. Och det tar naturligtvis väldigt mycket tid och det är inte bra för miljön. Vi har ju ett antal processer som pågår där en del statliga myndigheter har överklagat miljötillstånd som skulle innebära en stor förbättring för Sveriges totala klimatutsläpp. Det blir nu alltså försenat. Klimatutsläppsneddragningen blir försenad på grund av att en statlig myndighet tycker att det var inte tillräckligt bra. Och det är ju inte ett sätt, det är inte konkurrensmässigt okej. Då tittar företag idag på, ska vi kanske lägga vår verksamhet i Finland istället? Det verkar mycket smidigare. Och det är ett jätteproblem för svensk konkurrenskraft. Men låt oss säga nu att du får gehör för allt det här du säger och att man ska ändra uppdrag och man måste riva hinder och så vidare. Och så ska det då implementeras i svenska myndigheter och så vidare. Och samtidigt så har du det här 2030, då får vi böter om inte av EU om vi inte har nått olika gröna mål och så vidare. Det tar ju också tid att genomföra det. Vad är din tidsplan om du nu skulle få rätt? Alltså, okej, vi kör. Säg att du får igenom allt här. Det tar ju tag att få det här att funka också. Ja, fast väldigt mycket är förvånansvärt mycket, vågar jag hävda, är också arbetssätt. Så att vi behöver inte ändra. Det är klart att det finns en hel del lagar som säkert behöver ändras och det tittar vi just nu på accelerationskontoret. Exakt vad är det för någonting som behöver ändras? Men mycket handlar också om kulturer och arbetssätt. Och sen är det ju också så att väldigt mycket när det gäller tid handlar om hur man organiserar arbetet. Hur kommer det sig att ett överklagat miljötillstånd blir liggande i högsta domstolen i 9 månader för att en handläggare är sjukskriven? Det får inte gå till på det sättet. Och det är bara ett exempel. Det är vabbas och det är föräldraledigt. Tänk om ni på Railers skulle jobba på det sättet med att ni talar om för en kund att vi kan göra det här jobbet men vi kan inte tala om när konsultrapporten kommer eller underlaget i den här tekniska besiktningen därför att det är vabbas och det är semestrar och man har inte tagit in vikarier. Så jobbar svenska staten. Det funkar inte. Och då kräver det ju också satsningar, rätt stora satsningar på att öka så att man betar av. Det finns väl en hög med grejer som ska, alltså en kö så att säga. Och då måste man anställa nytt folk också. Ja, det är möjligt att man under en tid behöver beta av en kö. Därför att vi vet ju, nu är det ju dessutom, det är också ett problem på kommunerna att man hamnar i planköer och sådana saker. Det är ju helt otillständigt att inte veta när får jag börja min verksamhet och när kan jag få ett tillstånd. Så vi måste börja mäta tiden och dessutom måste man få tillräckligt bra råd ifrån myndigheterna så man vet vad man ska göra och sen måste de statliga myndigheterna sluta överklaga varandra. Men vet du idag att det finns företag som står och väger om man ska gå in i Sverige eller inte, eller om man till exempel ska vända blickarna mot Finland eller något annat land där det inte riktigt är så som du beskriver att det är i Sverige. Finns det exempel som du har? Ja, att det är så? Absolut. Och accelerationskontoret jobbar väldigt mycket både med Business Sweden som upplever det här, det är deras vardag. Deras uppdrag är ju att verka investeringsfrämjande för Sverige och det är en väldigt tydlig medskick från företag som tittar på Sverige att det tar för lång tid, beslutsprocesserna är inte förutsägbara. Och sen även naturligtvis UDs arbete. Så att vi ingår i en konstellation där vi tittar på det specifikt och där accelerationskontoret, apropå vårt operativa uppdrag, också går in specifikt i dialoger nu med ett antal företag som vill in i Sverige och där vi agerar lite grann murbräcka för att försöka få saker och ting att gå smidigare och ett beslut finns på plats inom rimlig tid. Sista frågan, du är inne på det själv, politiken. Jag tänker du är tillsatt av den här regeringen. När det är stora, vi pratar om kärnkraft eller försvarssatsningar och så vidare, omställning, då pratar ju ofta politiker om det måste finnas en samsyn. Det måste finnas att man tycker likadant oavsett vilket parti man tillhör. Vad det gäller i vissa frågor, det har varit pensioner och så vidare, historiskt sett så att säga. Det här känns ju som att det skulle kunna vara en sån fråga. Finns risken att det nu ni jobbar för då, och så kommer det en ny regering och sen bara, något accelerationskontor behövs inte. Alltså förstår du vad jag menar? Att nu bygger du upp någonting som ska vara systemförändrande på något sätt och sen så fastnar det i politiken.
Det är ju alltid en risk såklart och därför har vi varit väldigt tydliga sen dag ett för ett år sedan att förankra vårt arbetssätt i alla de politiska partierna i Sveriges riksdag. Och hittills har vi inte stött på någon som tycker att vi är inne på fel väg eller vi går tillväga på fel sätt eller så, utan tvärtom så har alla sagt det här är ett jätteviktigt uppdrag och de som har varit i opposition eller är i opposition just nu, de säger så här, vi önskar att vi också, det är ändå liksom en bra idé det här med accelerationskontoret. Och det ska man väl säga att vårt uppdrag, det är ju format, frågeställningarna är ju inte nya, de har ju varit jättelänge, många som jag själv har jobbat med samhällsbyggnadsfrågor i 30 år och varit frustrerad i 30 år över att det går så långsamt. Men om vi nu in i den här accelerationskontoret som myndighet, för vi är formellt sett en myndighet, har fått verktygen, så är det ju otroligt bra om politiken kan se styrkan i det och ta våra förslag, därför att de är opolitiska på det sättet. Ja, spännande och kul att träffa dig och vi får hoppas att mycket av det du pratar om faktiskt genomförs och att det blir en förändring. Verkligen. Tack snälla för att du kom till Railers Play. Tack så mycket. Och för dig då som tittar på Railers Play och känner att men jag skulle vilja lyssna på en podd istället, så finns ju Railers Play som podd också. Då kan du lyssna på Kristina Alvendal från Accelerationskontoret i vår podd som heter Nytänkarna, och då finns den bland annat på Spotify. Men vi finns alltså Railers Play, där finns vi på YouTube, och som podd heter vi Nytänkarna och då finns vi bland annat på Spotify. Så att fortsätt titta på oss och tack för att ni tog er tid. Hej då!